Så. Ja, du är den dummaste. Nej, inte tappa... faktiskt dum, den här hora. Fan, nu kan du tappa bort någon unge. Oh, vänta, kolla där. Jag hör någonting. Tjopp. Hej. Har du? Vänta, jag pratar. Hej gubben. Gubben. Är du stor i magen? Jag är blind. Oj då. Men. Vi vill ha den där yxan. Nej, men ni får inte den. Den är nämligen min. Ja, men. Kolla hur fin den är. Den blänker väldigt mycket. Så kan jag få den? Ja, jag skulle väldigt... Nej, det tycker jag inte. Ja, men hjälp mig. Sluta upp med det där. Ni måste komma på mitt namn. Då får ni yxan. Åh, men okej, okay, det kan inte vara så svårt. Men jag måste lägga huvudet där. Men, varför då? Det är bara kul. Det blir kul. Ja, jättekul. Du fick halsbränna. Ibumetin. Kan jag få det? Jag vet namnet. Ja. Inte. Men. Det är fan dampigt. Hur ska man kunna komma på ett namn? Du är inte ens, jag vet inte. På en blind man. Då får ni yxan. Det är ett bra pris. Ja, men okej då. Jag drar. Ja, jag vet namnet. Lägg huvudet där nu. Nej, men. Ja, jag vet namnet. Är du verkligen säker? Ja, det är lugnt. Nej. Det är lugnt. Men jag är rädd. Det är lugnt, jag vet namnet. Japp. Lägg huvudet där. Så spänner jag fast det. Fast det ändå inte. Jag är rädd, Berra. Förstår du? Ta det lugnt, det finns bara en massa. Åh, hjälp. Ja, det där är för säkerhets skull så att du inte smiter. Men. Åh, nej. Gissa då. Okay. Du heter Bernard. Fel. Du heter Bernard. Nej! Nej. Kolla vad fel igen. Marta. Åh, det är tjejnamn. Nej. Gubbmixan. Du är en furing. Det där var jävla trött. Ja, men du har väldigt långt hår. Du gjorde så att det blev så. Du. Nej, det var inte mitt. Så gråt, jag blev rädd. Du vet, jag har också långt hår, så precis som jag. Lägg av. Jag ska riva av det. Ända tills du... Visst. Vadå visst? Du ska ju skrika av rädsla. Det är det jag finns till för här. Men jag gillar ju inte mitt hår. Jo, det gör du visst. Okej, du heter... Hattgubbe? Nej. Du heter Shoppinghagen? Du heter något på T? Men vad fan? Gissa nu för helvete. Okej, du heter Gelma. Alltid. Sri Lanken. Nej. Mitt namn står i hatten. Det är allt jag kan berätta. Google dör! Jag måste skydda mig. Åh, fint hus. Jag måste ha det. Lite öl. Jag är ful alltså. Okej, skynda mig. Kungen. Måste räddas. Jag har problem. Nej, snälla. In med det. Du är för tjock för mig. Nej, du som är tjock. Där föddes jag. Onats. Det är faktiskt sant. Jag föddes där. Min morsa hette Berit. Nej. Hon brukade vara väldigt snäll med mig. Men min pappa lämnade mig när jag var liten. Okej. Och det här har en borste. Det är mitt. För jag fick det. Faktiskt. För, ja, jag vet inte riktigt hur länge sedan. Men hur fick du det? Ja, just det. Jag fick det av den där fula kärringen som kallar sig... Ja, jag vet inte vad hon kallar sig, men hon är en drottning i alla fall. Du vet, hon som är din mamma. Visste du det? Nej. Oj då. Hjälp mig. Nej. Jo. Jag behöver hjälp med att döda dig.
Men du berättar aldrig vad du fick den. Just det. Ja, men jag fick den ju av henne, så. Ja, men hur fick du den? Ja, hon gav inte mig. Varför? Hon ville att jag skulle vara typ hennes tjänare eller någonting. Du har fel. Du sköt din son. Jag ser det. Hur kan du veta det? Är det spågumma eller? Åh, nej! För helvete alltså. Jag förstår inte. Jag heter gubbstrut. Det kan du gissa på. Ja, men ja, gissa på det, ja. Det står i hatten. Ja. Står det? Ja, men kolla in. Helvete. Jag ser, men jag är inte blind. Du förstår inte det där, va? Gud, vad dålig du är, Berra. Du är typ spöl. Hjälp att bli galen, jag blir ja. Ja, det finns många problem med skogen. Okej, det var sista. Gud, hjälp! Jag är nästan framme. Nästan. Några steg till. Nästan framme. Jag är så jävla nära nu alltså. Jag är närmast av de här. Inga har kommit så nära. Jag är närmare. Jag vet inte. Okej. Okay. Jag får gå då. Jag hittar inget. Ingen var närmare. Jag får hitta en annan väg in. På klättra eller något. Okej, det där var... Okej, det där var lugnt att jag gick åt det hållet. För där fanns inget. Nu kommer jag bli skjuten. Känns så. Fast jag har en givär. Så jag kan inte försvara mig. Nu är... Vill du då? Nej, snälla, snälla, vänta. Du berättade aldrig varför du fick den. Jo, det gjorde jag visst. Men jag som berättar. Håll käften. Det är bättre om du berättar. Varför då? Det är spännande så. Nej, det blir det fan inte. Jag kan det här. Jag har aldrig haft längre än dig. Men nu ska du dö. Nej. Måha. Inte pil. Woo. Jag har flytta på mig. Nej, det är jättenödvändigt. För du måste nagla fast dig mot väggen. Några sista ord. Varför siktar du upp min hals? Den kommer ändå bak i mitt hjärta. Oj då. Jättestul. Det dinglar. Gå dit. Ja. Jag känner ett starkt drag att jag måste göra det. Så stanna här. Okej. Okay. Och rym inte. Okej. Okay, du är typ där då. Okej, det här blir nästa sist alltså. Och nu kommer jag här på ågen alltså som inte fattar något. Det står. Så det står i hatten alltså. Du är så mycket. Åh, snälla, håll inte av min huvud. Ja, jag vet vad det heter. Det heter skitin. Ja! Okej, fly. Nej, stanna inte. Pilen kommer. Åh, nej. Vi kom inte Det här är inte bra för min gamla kropp. Har du åkt bil, eller? Fy fan. Oj. Det var ett träd. Hjälp mig. Jag ska fan dra sönder de här kedjorna. Jag är så stark att jag nästan kan nå dem.